Hur ser man ganska fin fotografer nu då? Titta mamma! Jo. Nej, och titta här det tog tinget. Och där är handen. Väl? Ni gäspar den? Ja, ja precis. Åh oh, shit. Och den har växt i huvudet där nere då alltså. Ja. Och titta. Alla vet det. Det tar vi lilla handsingen. Sugen på tummen eller vad säger du som att det Hallå goden bästa. Jag brukar sparka en del i alla fall. Han eller hon. Speciellt när jag ska sova. Det är magen. Magen? Magsäcken då eller nej? Ja, hela magen. Alltså, hela över. Ah, man ser så. Svarta i vatten, just vatten. Kan man se hur lång den är? Eller är det svårt nu? Mäta längden är ju lite svårt. Utan man får en vikt då. Man kan inte se vad det är, va? Ibland kan man det. Ja, frågar är om de vill veta det. Inte alla som vill veta vad det är. Ser du vad det är, va? Nej, jag har inte tittat efter. Nej. Men när man sätter så går man inte se. Kan man se det i den här veckan, va? Vad är det man ser nu? Det var nu rådbenet här från mig. Just det. Ovanför då, eller? Vad var detta? Är det rumpan typ där och de två benen där, eller? Är det ena benet? Ja, lårbenet. Den ligger lite så typ. Ah. Det är kanske därför jag känner att den sparkar tillbaka. Det är det handen alltså. Där. Ja, det ser man ju hela. Det ser man ju knä och en Vad häftigt sånt där är alltså. Helt otroligt. Alltså bra ut. Ja, det är god tid. Det är lite liv. Ja. Och är det huvudet nu eller? Är det ovanpå eller? Det är tvärs genom huvudet. Ja. Samma som förut var det tvärs genom magen. Ah, just så detta tvärs genom. Okay. Ja, som att jag så näsa. Ja, så. Det är ungefär 7 cm då.
Ja, en liten näsa ja. Så ser det ut. Kan du inte ta en bild där? Eller? Jo, jag har tryckt ut några bilder. Okay. Profil, man såg ju riktigt så. Profilen där. Ja, och där ser man hela pepisen nästan. Nästan hela. Det ser bra ut. Den ligger rätt still, eller? Nej. Den här rör sig ganska mycket. Ja. Svälligare.